Hej på er allihopa, Joel här. Nu ska jag läsa om de här två nya attraktioner som presenterades idag. Då har vi nyheterna för 2017 och 18. Då har vi först ut, har vi Loke här. Så här ser Loke ut. Vi ser väl på bilden här. Kampen har börjat. Med slughet och list är du fast i jättens mörka plan, högst upp i luften. Från avgrunden slungas du in i kampen och bara en kan vinna. Spänn fast dig och sitt med ansiktet utåt och fritt, hängande ben i en roterande gondol. Den kommer med i sitt yttersta läge, ta dig hela 42 meter upp i luften, snubblande nära Balder och en bra bit högre upp. Så där har vi två bilder på Loke, hur den kommer se ut. Så här kommer den se ut. Fakta, Loke premiär 2017. Tillverkare Intamin, attraktionsteam Gyro Swing, höjd konstruktion 27 meter, maxhöjd gondol 42 meter, maxvinkel pendel 120 grader, maxhastighet 100 km i timmen. Antal personer per åktur är 40 stycken. Åkturens längd 100 sekunder. Kapacitet 9 pers per timme. Ja, det var Loke då, som blir 2017 års nyhet. Då kommer vi ta då till 2018 års nyhet, Valkyrie, den som ska ersätta kanonen. Avgörande tid. I Valkyriens väldiga skugga är du utvald till den ultimata utmaningen. Beväpna dig med mod och kraft. För att komma upp till måste du först åka ner, rakt ner, Europas längsta dive coaster, en berg- och dalbana med ett vertikalt upp på hela 50 meter. Just som nu ska åka över kanten, pausar plötsligt åkturen, sedan kastas du rakt ner i en underjordisk tunnel i 105 km i timmen. Där är två bilder på hur Valkyria kommer att se ut. Fakta, Valkyria. Premiär 2018. Tillverkare Boliger och Mabillard. Attraktionstyp Dive Coaster. Längd cirka 700 meter. Höjd 47 meter. Runt 50. Går ner under marken. Maxhastighet 105 km i timmen. Antal personer åktur. 3 tåg och 18 personer. Kapacitet 100 personer per timme. Ja, så det var de två attraktionerna som kommer nu. De här två åren 2017 och 2018. Det här var allt från mig, Joel Davison, som läste här. Hoppas ni gillar detta video. Gilla videon, kommentera och prenumerera på mig också. Hej då!